Vad är det för något då? Vad är det för något, Rickard? Är det en humla? Ja. Ja. Titta. Oj, Där. vad fin. Där. Ja, var det fina humlan? Ja. Ja. Tror du han ska flyga iväg snart? Nej. Får säga hej då, humlan. Nej då, titta på humlan så länge. Ja. Vad gör humlan då? Går han? Där. Ja. Rickard? Hej.